Johansson, som inte brukar gästa Åby så ofta på vanliga torsdagar, är här och kör nummer 12 i Orkask bland annat. Han kör flera hästar sedan. Vi får se hur det går för honom denna kväll. Snabbt från starten nummer 4, Stanley Sefyr. Galoppen har varit däremot för 3, Speedy Bell Hörda och nummer 10, Braveheart. Bra start har det varit utav Eijo Heiskanens 11, Alphonse Crown, som redan nu är som första häst i andra spår. Jag kan misstänka att den gode Heiskanen är i spetsplaner, att Eijo Heiskanen kommer att köra offensivt. Men just nu så leder nummer 4, Stanley Sefyr. Ut i andra spår går då nummer 2, Sally Oldfield och Roger Jonsson. Avlöser då nummer 11, Alphonse Crown, som då istället får en fin resa som andra häst i andra spår så här långt. Halvvarvet har passerats på måttliga 18,5. Rygg på ledaren finns nummer 6, Ville Bore, som i sin rygg följs av 1, Supering. Därefter finns i andra spår nummer 13, Remabo Samurai. Längre ner i andra spår finns 12, Iorkask för Stig och Johansson på insidan, nummer 9, Pilotkloster. Längre ner 14, Black Princess, som utvändigt av 15, Taurus Tattoo. Det var hela fältet när vi strax har avverkat den första kilometern. Inga rörelser i fältet, det går lugnt till väga så här långt. Första kilometern har travats på 17,1. Nummer 11, Alphonse Crown, alltså som andra häst i andra spår. Eijo Heiskanen har massvis att köra med här när vi ger oss ut på slutvarvet. 11, Alphonse Crown, som har galopperat bort sig i några starter. Hovspricker är Alphonse Crowns svagaste del. Senast så körde man med lite annan balans och det fungerade utmärkt, så att därför låter vi ju den balansen sitta kvar till den här starten. Hästen som provade i kriteriet i fjol hemma i Finland, där hästen är född, men då gick det inte bra. Man laddade för derbyt och hästen har visat sådana kvaliteter att han kanske kan räcka även i de sammanhangen. Nu är Eijo Heiskanen ute i tredje spår. Fyra Stanley Sefyr ser småseg ut på insidan, två Sally Oldfield är slagen. 11 Alphonse Crown har då redan kopplat greppet på invändigen nummer 4 Stanley Sefyr i rygg på ledaren. Nummer 6 Ville Bore. Men Eijo Heiskanen har kanske redan avgjort den första V5-avdelningen. Vi tittar längre bak, det händer inte mycket. Ole Goop försöker med 15 Taurus Tattoo, stig och med 12 Iorkask. 6 Ville Bore får fritt fram, men Eijo Heiskanen verkar ha läget fullständigt under kontroll. Den här finskfödde fyraåringen mötte ett gäng som kanske inte var av den värsta kalibern. Hästen och kusken uppförde sig på allra bästa sätt och därmed så var konkurrenterna chanslösa i den första V5-avdelningen. Seger till nummer 11, Alphonse Crown, Eijo Heiskanen. Om Knud gör som han antydde i alla fall, att det blir full laddning den första biten. Så har gått då i V5s andra avdelning. Utifrån kommer 8 Dikan Lundtoff, men det är snabba hästar invändigt. Framförallt nummer 4 Royal Drew som körs mot ledningen. Det var ett galopp för 2 Nathalie Crown, liksom 3 Madonna Pox. Grönklädde Björn Goop är det som har lyckats skicka iväg nummer 4 Royal Drew till täten. Då kommer fram i andra spår Årgängs Tom Horpestad. Han vill gärna till ledningen. Nummer 5 Playful Opinion är det som då smärtfritt får ta över täten på den första långsidan. Snabb öppning har vi dock, 10,9 är första halvvarvet travat på. Det är friskt tempo som trea på innen. Ann-Kristin Svarén, ett underbara Barbara. Fram i andra spår kommer då Knud Mönster med nummer 8 Dikan Lundtoft. Men Tom Harkostad i täten verkar inte vara det ringaste intresserad av att släppa ledningen. Ledande 5 Playful Opinion ligger dessutom på lite grann och springer kanske fortare än vad Tom Harpestad önskar. Så att därmed får Knud Mönster lugna sig i andra spår och försöka spara krafterna så gott det går. Som trea på innerspår nummer 7 Mystery Dream. Första varvet har travats på relativt snabba 14,6. Så backar Knud Mönster i andra spår. Följs i sin tur av 10 Danowski i andra spår nu nummer 1, underbara Barbara. Längre ner finns 6 Dyxolej och avslutar gör 9 Cesar V. Ja, det här ser lite lustigt ut. De 3 hästarna är främst på innerspår. Följs av de 5 samtliga i andra spår. Ut på långsidan då. Mindre än 800 meter kvar till mållinjen. 5 Playful Opinion som kommer från en andra plats men gjorde bra ifrån sig. Då 8 Dikan Lundtoft har fått gå den tunga vägen utvändigt. Då kastar Ann-Kristin Svarén loss
med nummer ett Underbara Barbara som går starkt ut i tredje spår, och det verkar redan nu som att nummer åtta Dikan Lundtoft är slagen. Men ledaren ser ju oslagbar ut, Tom Harpestad. Nu lutar han sig framåt för första gången i loppet. Tidigare så har han mest suttit och hållit igen. Nummer fyra, nummer fem, Playful Opinion, som bara försvinner ifrån sina konkurrenter. Fem, Playful Opinion, leder med 10-20 meter. Det är nummer 10 Jordanovski som försöker ta upp jakten, men när 100 meter återstår till målet av V5s andra avdelning så är ju saken fullständigt klar. Tom Harpestad kan sätta på segersmilet. Han kan titta utåt. Han kör med slaka linjer över mål. Segern är solklar. Tom Harpestad från Årjäng vinner med 5 Playful Opinion. 5 Playful Opinion som ganska tidigt tog hand om ledningen visade sig vara en tiger i spets. Tom Harpestad körde ifrån sina konkurrenter lite oförskämt, och sedan så handlade det om ren segerdefilering. Tom Harpestad ser inte mycket utom barnpubliken när han tittar ut kort före mål. 5 Playful Opinion vinner före nummer 4 Royal Drew. På tredje plats kom nummer 10 Danowski. Vinner också 10.97. Att Dinus Lankar skulle kunna vara med inledningsvis, och det kan ju alltid ställa till problem, och det verkar som att Sten har fullständigt klart för sig. Utifrån är det 3 Pomerol Merz som är snabbare. Ännu längre ut nummer 4 Sessan Buv. Mellan hästar kommer nummer 5 Consul Poison. I vida spår nummer 6 Åmalas ut i fjärde spår. Frisk körning här inledningsvis. Nummer 3 Pomerol Merz leder för Lars Wester som inte vill ha täten utan överlåter den välvilligt åt Hans Eriksson. Och nummer 4 Sessan Buv. Tredje spår hamnar nummer 7 Danser CN och Nikolaj Andersen som kommer ångande här på den första långsidan. Bra fart på 7 Danser CN. Vi har avverkat 500 meter på 1.13,2. Då är det nummer 7 Danser CN som fortsätter fram. Och nu är det Hans Erikssons tur att släppa. Vi har inga ansatser att försvara ledningen, utan nu är det Nikolaj Andersen, dansken, som ju numera är första man hos Flemming Jensen som kör här nummer 7 Danser CN, som tidigare har varit på Åby och firat stora framgångar. En kapabel herre, den är 5-åring 7 Danser CN som nu ligger på tufft fram i täten. Inledningsvarvet har travats på 1.14,9 och nu ligger hästen på rejält. Nikolaj Andersen drar i princip allt vad han kan när det är ett varv kvar till mål. Hästen 7 Danser CN vill springa mycket, mycket fortare än vad Nikolaj Andersen vill. Liten lucka då till 4 Sessan Buv som är som andra häst på innen, som trea på innen. 3 Pomerol Merz, först i andra spår nummer 5 Consul Poison. Första avancemanget kommer då ut av nummer 6 Åmalas, Sten Hjul och nummer 1 Dennis Lankar som 4 på innerspår. Ett problematiskt läge, har inte fått fritt fram ännu. Jag vet inte hur Sten Hjul ska kunna lösa den här situationen. Kort galopp för 12, exacting. Snabbt i spåren kommer då nummer 6 Omalos. Och Veijo Heiskanen som nu når upp utvändigt om nummer 7 Danser CN. Som har lagt bort mycket krafter på en tuff resa. Har dessutom legat på alldeles för hårt. Det borde bli svårt för 7 Danser CN att stå emot när han nu har press av nummer 6 Omalos. Som är på väg att knäcka ledaren. Ut där bakom då nummer 4 Sessan Buv som har fått en fin resa. 10 Flying Kid försöker längre ut. Men det är Championliga-ledaren Veijo Heiskanen som har greppet. Men då kommer Hans Eriksson. Nummer 4 Sessan Buv har fått en riktig smörresa av sin kusk. Han jobbar lite elegant på nummer 4 Sessan Buv som ganska så enkelt glider förbi. Efter en behaglig resa tackar hon för sig och vinner loppet. 4 Sessan Buv. 4 Sessan Buv har under året tidigare vunnit ett lopp. Och det var ett test till Storchampionatet, den här 4-årsmärren laddas framöver mot just Storchampionatet. Vi får se hur långt hon räcker där. Hon räckte i alla fall hela vägen ikväll när hon vann före nummer 6 Omalas och 3 Dennis Lankar som hade svårt att få fritt. Vinnaroddset 15,63 km och lite bekymrad för det snäva femte spåret att det kanske kunde bli galopp. Vi får se hur det är med den saken. Det visar sig att Olle Goop hade fullständigt klart för sig när favoriten 5 Magic Macos galopperar. Men det handlar ju i grunden om en travsäker här. Han hittar faktiskt rytmen och finns en bit ut i banan just nu. Peter Untersteiner som vanligt. Mycket rask från springspår 7. Don Silvio till täten. Stig Johansson fick galopp bakom en av de betrodda nummer 1 Big Band Baby. Men det är nummer 7 Don Silvio som är i täten när vi kommer ur den första kurvan.
Liten lucka till tre My Traction som finns på innerspår. Därefter också på innerspår nummer 4 Cowboyland. Utvändigt utan rygg, där hamnar Veijo Heiskanen, 6 Woodhills Frank. Lugn inledning, 1.17,9, 5 Magic MacAws. Och Ole Goop lyckades hitta en fin position trots att det började illa. Men Ole Goop parerade det snyggt och har hittat en fin rygg också i nummer 6 Woodhills Frank. 5 Magic MacAws som har startat 2 gånger över lång distans. Det var när han försökte kvala in till derbyt. Det gick inte riktigt då. Får se om han kommer att klara det bättre ikväll. Motståndet är kanske enklare och hästen dessutom i bättre författning. Han har ju en riktig värsting till hel stora syster, nämligen Mac Actionos. En mär som tjänade nästan 4,3 miljoner och dit tar ju alltjämt 5 Magic MacAws en bra bit. Inga rörelser i fältet. Peter Unterstein bakom 7 Don Silvio får styra och ställa som han önskade framme. En häst som tidigt lovade väldigt mycket har ännu inte riktigt levt upp till de förhoppningarna. Idag så har Peter Unterstein bytt huvudlag på hästen. Han har satt på skygglappar, så kallat helstängt huvudlag, och vi får se om det kan göra nytta. Det gjorde det i alla fall i starten när 7 Don Silvio pep iväg, som jag tror att han aldrig har gjort förut i inledningen. 6 Woodhills Frank är utvändigt till My Traction i rygg på ledaren. I andra spår där bakom 5 Magic MacAws som i sin rygg har en formstark häst. Lars-Ove Lundhult tränade, 10 Adorateur. Thomas Urberg kör idag. 3 på innen, 4 Cowboyland som följs av 2 Cool Mama Lankier. Där finns sedan på innen också nummer 9 Clear Round. Därefter i andra spår 10 Rex Daro. Där är 8 Benjamin Torp sist på innen. Nummer 1 Big Band Baby. Dagens dubbels första avdelning. Har 700 meter kvar till mållinjen när Peter Untersteiner hukar sig där framme. Kör nu vad som går. Vi har avverkat inledningsrundan på 2000 meter ska jag säga, på 16,8 när 5 Magic MacAws på allvar börjar ta upp jakten på undfyende 7 Don Silvio. Faller tillbaka, gör nummer 6 Woodhills Frank. Försöker göra också nummer 10 Adorateur. Men det här verkar ju bli en tvåhästars duell. 4 Cowboyland för Pauli Andersen har också fått fritt fram och uppe som trea just nu. Peter Untersteiner sitter med bakvänd pisk. Han kör vad som går. Men nummer 7 Don Silvio som är på väg att göra sitt livslopp. 5 Magic MacAws försöker ta upp jakten liksom nummer 4 Cowboyland. Men nummer 7 Don Silvio bara försvinner ifrån sina konkurrenter. Peter Untersteiner kan titta utåt. Han har fullständig koll på det här. Kanske att det helstängda huvudlaget gjorde nytta. En överlägsen seger blir det i alla fall för nummer 7 Don Silvio och Peter Untersteiner. 7 Don Silvio har tidigare varit osäker. Han har varit tveksam från start och ibland tveksam till slut. Men ingenting utav detta syntes hästens 38:e start. Det var en ny häst vi fick se idag. Han var totalt överlägsen och Peter Untersteiner kunde finåka den sista biten. Fortsätter han så här så har vi mycket att vänta av 7 Don Silvio. Som vinner före nummer 4 Cowboyland. 3 My Traction där mot tröttnade 5 Magic MacAws. Vi får se hur det går här i inledningen utav Ragnar Thorngrens minne. Starten har gått och 2 mycket startsnabba hästar ser vi. 2 Dreammaster och nummer 3 Evergreen DK som en bit kör om ledningen. Men Mats Rånlund som är utvändigt inser det lönlösa i att försöka ta ledningen av nummer 2 Dreammaster som nu närmast skenar iväg här i den första kurvan. Det var en tuff öppning och Tom Harpestad blev tvungen att ladda inledningen. Och det var svårt att få stopp på 2 Dreammaster. Efter lucka följer nummer 3 Evergreen DK som i sin tur följs av nummer 7 Kentucky Jet. 500 meter har travats på kilometertiden 1.10,6. Full fart alltså här i dagens dubbel 2. Med nummer 2 Dreammaster främst, 3 Evergreen DK som andra. Lucka till 7 Kentucky Jet som följs av 4 Paul Bunyan. Sedan nummer 5 Sydney's Cadet som följs av Stig Johanssons 9 Brummel Hanover. Därefter på innerspår nummer 6 Don Bolero, lucka till 8 Randy Blue. Men det är fortsatt hårt tempo där framme. Hästen som tillhörde favoriterna i Hamiltonian under fjolåret, nummer 2 Dreammaster, är i täten. Första varvet har travats på 1.12,5. Tom Arpestad som startar 2 hästar här ikväll, han har redan vunnit ett lopp. Sätter han dit 2 Dreammaster så blir han Mr. 100% ikväll. Han följs av nummer 3 Evergreen DK. Framkommer då Sten Jules fina nummer 4 Paul Bunyan.
som gjorde en halvslät figur på Bjerke senast. Vi får se om det kan gå bättre ikväll. Men det är nummer två, Dreammaster, som drar undan där framme. Nummer tre, Evgen Indeko, följer bakom. Då galopperar nummer fyra, Paul Bunyan. 200 meter återstår. Det är upp till bevis för nummer två, Dreammaster, som har greppet. Långt ut kommer Stig och Johanssons. Nummer nio, Bromel. Han har väl hastigt. Så närmar sig också nummer tre, Evergreen DK. Det hårdnar till sista biten. Det är stumma ben för nummer två, Dreammaster. Det tar emot nio, Bromel. Han kommer upp på utsidan. De är sida vid sida. Och det är stenhårt i dagens dubbel två. Vi får titta på det en gång till innan vi vet vem som har vunnit loppet. Två Dreammaster, Tom Harpestad, hade ett klart grepp inne på upploppet. Men hästen hade öppnat fort, legat på väl. Hårt, och när mållinjen närmar sig så är det stumma ben för nummer två, Dreammaster, som är trött den sista biten. Tre, Evergreen DK, är också trött. Det är däremot inte nummer nio, Bromel Hanover, Stig Johanssons nyförvärv, som från ingenstans dyker upp och närmar sig med mäktiga kliv sista biten in mot mål. Och när mållinjen passerar så är de i stort sett jämsides. Men målfotot visar att Stig Johansson, som så många gånger förr, har dragit längsta strået. Nio, Bromel Hanover, vinner före nummer två, Dreammaster. Trea kom nummer tre, Evergreen DK. Vinner också 3,71 km till.